varken i tal eller i kroppsdelen. Ja, nu du vann. Vad bra med det alltså. Ja, det var det där är det faktiskt jävligt sjukt. Det där är som... Och fråga då, fantastiskt. Inte grader, om inte mer. På sommaren. Jag vågar inte säga något annat. Stäng av hojarna nu, kids. Okej. Är det någon som tycker att fråg borde vinna? Skrik nu! Alltså, du har ju... Nu är jag tillbaka. Jag älskar! Då skriker vi den! Lite knackig stretch, men som sagt, vem fan gör det där annars? Inte jag! Hjälp honom till rampen! Vad har fråga då? Han har tagit upp sina ögon på något snabbt! Han kör in det till dig, eller vem då? Jättestor double seat av Marcus Dubba. Hörrni, är det någon som vill? Jag vet inte, ni såg just en lökström jag var igen. Det där kallas för ett train. Och ni fattar ju varför. Ja, men åker direkt efter varandra. Vill ni se ett till train? De vill ha ett till train. De vill ha ett till train. Är ni med på det? Avsluta med en backflip knack. Hörrni, hur sjukt var inte det där då? Applådera dem hela vägen nu när de kommer och high-fivar. Fråga om sin. Han vill bara ha kärlek från alla. Och hörrni, glöm inte att det är en show till idag. Det är det som är det bästa. Det här var bara lite uppvärmning. Här har de bara stretchat lite. Fast nu kommer det bli klockan 17.00. Där är det här igen. En jätteapplåd för förarna.